planning for a contest on Saturday morning? Christina is one of the strongest skier on tour. She won the tour 2 years ago. She was leading the tour last year when she got injured. Here is a lady who is seeking redemption. So dominant for the past 2 years from Sweden, Christine Hargin. For her, it really looks easy what she does. It's been a pleasure to watch her ski. She's getting a little bit washed out by the helicopter. Whoa. No, and she... Det kändes ju lite mer mentalt på förresten att jag inte hade med mig något bra resultat från Chamonix. Det har inte varit min bästa säsong tävlingsmässigt. Efteråt så tror jag helt klart att det har med den tidigare skadan att göra. Jag var liksom lite försiktig genomgående hela säsongen och ville verkligen inte skada mig för de projekten som jag hade i slutsäsongen. Även om tävlingsåket i snowboard var ett bra år så visade det sig att en tävling i Verbier krockade med en filmvecka i Lofoten. Så jag valde att prioritera det. Helping. Det är ju läskigt och det tar ju bort det roliga och det är svårt att ladda om. Efter en sån upplevelse så backar man ju såklart lite grann och blir återigen försiktig. Och det är ju helt naturligt och ganska sunt tror jag. Men tur och oturen och lite lärorikt. Får mer erfarenhet och tar riskerna på allvar. Förutom lavinincidenten så var resterande veckan otroligt bra. Intressant också för mig att göra en sån typ av resa i naturen helt utan livssystem. Det blir mindre skidåkning men större naturupplevelse och sen de åker man gör är stora och långa. Få en så här bra vecka i Lofoten och känna att man hade flowet igen. Jag var liksom lite besviken att jag inte riktigt hade fått till något tävlingsåk och jag var inte nöjd med min prestation på tävlingsfronten. Alla svenska skidåkare samlas på NM och då är det både tävlingsåkare, filmåkare, fotoåkare, säsongare, upcomers. Så det är bra standard och det är många som startar och det är svårt att vinna NM. Jag hade varit på pallen några gånger tidigare men aldrig vunnit. Inte ens det året jag vann världsrum vann NM. Än igår. Måste hoppa större. Kör fortare. Men det känns bra. Det ska bli ganska kul. Det är ju vintersnö liksom. Det är maj.
Så det var skönt. Kul att vinna NM.